dags för en ny video och nu är det äntligen dags att bada med hästarna! Alltså det är 2 år sedan vi gjorde det sist. Alldeles för länge sedan sist, det blir Pebbans baddebut. Men först så ska vi bada med killarna så både Tage och Fokus är inne. Och de är ju 2 riktiga badälskare va? Ja men alltså Tage han älskar verkligen att bada. Och vi har ju badat på honom sedan jättemånga år tillbaka. Och Fokus han är ju lite så här, kan vara skeptisk till vattenytan. Men sen när han väl kommer in, då är han lite som ett barn, och vill inte gå upp. Nej, så är det verkligen. Och du vänder dig om, Anna. Du har ju en liten svans här, så man ser att baddräkten är redan på. Jajamän, vi är redo. Det är vi, men ska vi ta och göra i ordning grabbarna då och sen så beger vi oss. Jag tänker det. Åh, är du lite gosig? Vill du ha lite gos? Har flugorna börjat lite så är dumma. Vi brukar ju normalt sett åka till Båtgården i Lidköping och tycker att det är ett väldigt bra badställe. Det är ju ett ställe som man kan liksom så här galoppera och trava lite i så här vattenbrynet. Men det är ju så otroligt långgrunt i Vänern. Så därför så tänkte vi åka till ett nytt badställe. Jag och Tage faktiskt varit där och badat för länge sedan. Men Emma har aldrig varit där och det är Essunga grushåla. För du läste väl att man fortfarande får bada där? Ja. Ja, precis. För det fick man i alla fall göra förr i tiden, tänkte jag säga. Jag tror att jag och Tage var där 2008 eller något senast. Så det är länge sedan. Och då är det lite mer liksom att det blir djupt lite fortare. Så det ska bli spännande. Kanske du vill simma ett tag. Det blir ju kul. Och jag tänkte ta och visa vad vi har packat med nu när vi ska bada. Vi har 2 stycken bettlösa trans. Det är egentligen mest för att vi är ja, men minst rädda om dem. De är ju inte så himla fina utan det är våra hemma vardagstrans. Passar också bra. Om man skulle råka tappa balansen så är det inte så att man drar hästen i munnen. Anna, hon har barbackapad som hon ska rida med på Fokus. Och jag ska rida helt barbacka på Tage. Och därför så har jag mig ett grimskaft också som jag tänker att jag ska ha runt hans hals. Som jag kan hålla i mig i. Han kan ju bli lite, alltså typ när han simmar och sådär så kan det bli lite svårt att hålla sig fast. Sen såklart också hjälmar. Och pall så vi ska kunna hoppa upp. Och that's it för grabbarna. Pappa, du är ju typ från Nossebro-ish. Yeah. Vet du vart Essunga grushöla ligger någonstans? För jag och Anna har ju inte jättebra koll. Jag tror det. Ja, bra. Några gånger. Har du badat? Länge sedan. Har du badat där själv? Ja, många gånger. Många gånger. Perfekt, då får du guida oss dit då. Ja. Yeah. Det är höger sida. Framme. Vi ska bara reka lite grann. Reka, ja. Är det några blodiglar i? Nej, men det är jävla massa grodyngel som ligger. Åh, fy fan. Oj, det är fan inte så kallt, Emma. Nej, jag vill inte trilla av bland grodynglen helst, men... Men de flyttar ju på sig. Jo, jag vet. Men gud vad mycket det är, eller? Jag tycker fortfarande det är ganska så äckligt får jag säga. Men ja. Långt, långt, långt där borta så är det 2 änder eller någonting. Ser det. Ja, det här är ju inte normalt sett en så här typ av sjö där jag själv skulle välja att bada i. Same. Men det är väl bra att träna på att inte vara så jävla känslig kanske. Men alltså grejen att det är ändå rätt så bra vatten. Du blir liksom inte, ibland kan man ju bada i vatten när man blir så här helt brun. Mm. Och nu kommer badbyxkillen här och ska... testköra vattnet. Och grejen också så här. Jag tycker typ det är bättre med lite grodyngel eller äckliga maneter. Ja, ja, men det håller jag med om. Ja. Jag tyckte inte det kändes det, så kallt. Det är ju... Han bara går rätt på de stackars ynglen. Bara... Det här blir... Det är rätt så hård botten i alla fall. Ja, vi får bara hålla utkik för där är det lite stenar och skit. Mm. Det är inte varje dag man tränsar häst i baken. Nej, hej Tage. Det är vilket hål har du halsen.
Det är lite flåsigt från grabbarna grus här. Vad härligt. Alltså ni ser ju, han älskar det här. Ja. Nu han inte ens i vattnet. Det är mycket myggor här. Alltså. Ja, ja, vi har typ inga myggor hemma hos oss. Jag är inte van vid det, det är mest knott. Men det är väl det enda. Jo. Det är så härligt. Man tar ganska matta till fotboll. Fokus där. Oj, vad god han är nu. Nu kommer det för nära. Vad god det ska vi ta som nära. Nu simmar snart taget. Ja, det är skitgött. Nu kan inte vi. Simmar han? Nej. Men du kan inte gå. Jag märker att han tycker det är roligt i alla fall. Det är sten där. Nej, det är grov. Vad är det där? En grop eller? Jag vet inte. Men fokus. Ja, men då var vi klara. Det var så härligt och mycket varmare i vattnet än vad jag trodde att det skulle vara. Alltså riktigt varmt ändå får jag säga. Håller du i honom? Det var riktigt skönt. Ja. Och Tage han simmade lite grann. Sen ville han inte mer. Det blev nog två gånger. Jag vet inte om vi fick det på film eller om vi bara fick det på bild. Ja. Men det var väldigt roligt och så himla skönt. Ja, och Fokus kändes så modig då tyckte jag. Han bara klev i liksom. Och sen så är han kanske ingen liksom simmare så. Men det är för att han aldrig har gjort det heller. Mm. Vi blev fullkomligt uppätna av alla mygg. Så nu ska vi ta och lasta de här killarna. Hej gumman. Vad den lät. Kisskillen. Backa, backa. Har kissat som vanligt. Det får vara lite spån här. Pappa fyller på nytt spån eftersom Fokus kissar ner transporten varje gång. Anna håller på att packa om. Yes. Det blir Tages sadel på Pebban. Ja, och alltså, vi har ju aldrig provat den men jag tänker att den kommer säkert duga. Ja. Och grejen är så här att man får ju alltid vela lite när man badar med häst. Allra helst så ska man ju såklart inte ha så här lädersaker och sadla på kanske om man har tänkt att doppa hela hästen. För att läder mår ju inte jättebra av vatten. Men jag tänker så här, det är första gången vi badar med Pebban. Det är inte säkert att hon kommer gå i så långt. Och gör hon det så har vi ändå liksom vår billigaste sadel. Som vi är minst rädda om. Jag tänkte, alltså jag hade kunnat rida barbacka men jag kommer nog inte komma upp. Alltså jag är så jävla osmittig. Ja, du är inte jättesmittig. Nej, så Tage liksom, det är den gränsen jag har när det kommer till höjd på barbacka. Så, men ska vi ha de tränsen som vi redan har haft eller vad? What's the plan? Ja, det blir väl bra eller? Ja, för passar de båda två? Ja, så det är bara länge. Ja, men vi kör på det då. Mm. Det är inte varje dag man gör i ordning sin häst i baddräkt i stallet. Det känns lite avigt, men så här, orka byta om. Det går så himla snabbt att åka till hörnan som vi var i. Så den är på, jag har inte tagit på mig några andra kläder och så tar jag på mig torch sen.
när jag är klar med allt. Och jag antar att vi hade fått frågor på det här om jag inte svarat. Men både min och Annas baddräkt är från ASOS och de har några år på nacken nu. Så jag tvivlar på att det finns kvar att köpa de här baddräkterna. Men de är bra, jag tycker att ASOS överlag har bra badkläder. Tja, ja men alltså ärligt talat, den här baddräkten som jag har på mig, det är den enda som jag trivs i rent längdmässigt. För många känns som att de är så korta, så känns som att man ska typ, ja men antingen så åker de upp i rumpan liksom, trosorna, eller trosorna, trots att de inte ska liksom sitta i rumpan. Och annars så hamnar de så att de typ slutar strax ovanför brösten, och då är ju inte ens särskilt stora bröst. Nej. Så det blir såhär, baddräkter har så konstig plattform ibland. Ja. Men ASOS har bra grejer i alla fall. Det är också egentligen lite kul att vi liksom borstar och gör i ordning hästarna för att sen åka och blöta ner dem. Så här. Men det känns som att vi gör ju alltid i ordning hästarna inför ridpass, borstar och kretsar hovar och mal och svans och allt vad det är liksom. Så skulle vi inte göra det så hade det känts hur konstigt som helst. Om man bara liksom sadlar på dem. Det går inte för sig. Och Bella, tyvärr kommer du få en blöt barbackapad på dig idag. Nej! Jag ber om ursäkt på förhand. Och Emma, jag har ju sagt åt dig att du måste prova att rida henne i barbackapad snart. Ja, men jag måste ju komma upp på henne. Jag skulle ju fan behöva en steg. En steg som bara lutar mot Bella. Hon bara... Vet ni, en annan kul grej som jag tyvärr inte har fått på film, det var när jag skulle rida dressyr på Bella för typ så här 2 veckor sedan kanske. Så tänkte jag att ja, men jag kan sitta upp på höger sida, för att jag, till skillnad från Emma, försöker att variera lite när jag sitter upp. Och då så ställde jag henne vid pallen så här. Och sen så började Bella gå ifrån så här, och jag bara, åh, för ibland kan hon göra det. Men hon gjorde liksom ett halvt varv så här. Så hon ställde sig, så hon stod med vänster sida mot mig istället. Det var som att hon bara, nu är det fel sida, Matte. Du måste sitta upp från vänster sida. Så gullig. Chocken när jag får syn på den här fästingen som kameran vägrar och nu så fokus på. Det är jag som red Bella igår, så jag kan ju inte skylla på att någon annan inte har sett den här. Det är nog den största fästingen jag sett på en häst, för jag brukar ändå märka dem rätt så tidigt. På bussen som är iväg så här flera dagar i rad ibland, då kan han komma hem med riktigt stora fästingar när vi inte har hunnit ta dem. Usch! Bästa fästingverktyget enligt mig, det är de här O-Tom Tick Twister. Oj, kittlas det lite, förlåt gumman. Då kör man bara in den här kofoten och sen så snurrar man tills den, oj, släpper. Men snälla. Studsar du iväg? Går du på också, gumman? Vad är det jag töser? Framme! Och Bella, hon spanar in vattnet. Vad tror du, gumman? Hon bara, jag vet inte. Jag tar på mig de blöta skorna. Skönt va? Du körde dina ridskor. Ja, jag körde mina ridskor. Ja, det kan hon ha. Då är hjälmen på och baddräkten är framme. Och Emma är inne och tränsar Pebban. Och jag tänkte bara passa på och berätta att vi har ju en hästpodd, jag och Emma. Så får ni inte nog av oss när vi babblar, så tycker jag att ni ska spana in den. Och vi har länkat den i Spotify i beskrivningen. Systrarna Älvstrands hästpodd. Vi har poddat nu i lite drygt 3 år. Varje tisdag kommer det ett nytt avsnitt. Och jag tycker verkligen att ni ska ge den ett försök om ni inte har lyssnat redan. Vad smidig du ser, Bella, när du backar ut. Och så tittar de verkligen upp. Ja. Var är vi någonstans? Det är väldigt flåsigt här, får jag säga. Är du redo att sitta upp, gumman? Ja, men det är jag nog. Det blir nog bra. Tag i sadel ligger rätt så bra på henne också, kan jag säga. Perfekt. Vad bra. Du okay. Pappa, filmar och skyndar dig. Jag håller på. Jaha. Jag såg inte att lampan där. Ska du komma, Pebben? Det har korta halsen. Det har korta halsen. Jag når inte. Där kommer en stor fälla, rumpa. Ja. Nej,
Vad du gör så där då? Blev du lite förvånad? Hon sjönk nog med bakbena lite kanske. Simmar hon snart nu? Bra. Det var inte för långt ut bara de måste stegra sig igen. Egentligen ska man hålla i manken när man simmar med hästen. Alltså vi är inte riktigt i så långt att Bella faktiskt simmar utan hon går ju ändå på botten. Men det är ju hur mysigt som helst oavsett. Vi är så duktig tjej. Kavan också nu. Vi avslutade hela med lite misslyckande. Hon snubblade så hon doppade huvudet i vattnet. Massa vatten i öronen nu säger hon. Ja, och min SPF där rinner i ansiktet nu så nu svider det. Alltså jag är verkligen blöt på armarna och liksom överkroppen. Jag ska se om vi kan spana in dina, ja man ser allt dina myggbett. Ja man gör det va? Där också, det är lite överallt på ryggen. Ja. Oh, nu är det nu vatten i öronen. Men det var jäkligt kul att bada va Bella? Askul var det. Ah. Ska vi gå på? Det är ändå lite kul att vi packade ju med kläder på oss efteråt och vi lyckades ju ta typ exakt likadan outfit. Rosa tofflor, gula mjukisbyxor och svarta toppar. Ja. Perfekt, utan att vi har kommunicerat med varandra ska jag tillägga. Men alltså det är så här ofta, när vi var på spa så råkade vi båda två välja så här vitblå outfits också. Det är så här, vi twinnar omedvetet. Det gör det, men nu ska vi bege oss hemåt med tjejerna. Kolla vad vi kommer hem till. Tage står och käkar hö, Fokus står och chillar och Wellington, han ligger som en liten pannkaka. Så trött. Ja, jag kan gå in och hämta den. Är du hemma igen? Maten är serverad och Pebba nu är ändå rätt så torr. Hon är ju lite blöt. Ja, ni ser vid magen och neråt. Men hon är blöt överallt. Förutom här där padden har legat. Det ser ut som hon har en liten smörj i locket. En pytteliten sadel. Alltså det är så gulligt. Jag är så trött nu. Alltså jag är helt slut. Är det sant? Ja. Vi är hungriga också. Ja, jättehungrig. Så nu är det dags att äta mat när vi fått ut er i hagen och gjort i ordning allt.
är hon din fokus. Alltså det här är ingen toalett vill jag bara påpeka. Vem är det som liksom har bajsat här och så står du och kissar? Det här är en sovplats. Ja men det var ju otroligt kul att bada med strandbarn. Alltså jag var helt slut. Och framförallt är jag sjukt hungrig eftersom vi passade på att ta alla på samma gång. Ja, jag är också hungrig så att vi ska ta och runda av här. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Och ni får jättegärna lämna en kommentar. Ha det världsbäst så syns vi snart igen. Hej då!